Gör istavlor med teckningar i. Vad händer om man har en skål med vatten ute och så lägger man en teckning i den? Man kan ju testa med att måla med olika sorters kritor. Vanliga vaxkritor, oljekritor, pastellkritor. Men vad händer när man målar med vattenfärg? Måla ganska tjockt med vattenfärg och se vad som händer. Och sen låter du skålen stå ute under natten. Och vad händer då? Det får du se på morgonen efter. Lycka till! Dagen efter. Men titta, vad har hänt med teckningen som vi hade målat med vattenfärg? Man kan inte riktigt se den längre. Och varför är det streck på den? Den har blivit en istavla. Kan man se igenom den om man håller upp den mot ljuset? Och varför har färgerna blandats lite? Och vad hade hänt om vi hade målat teckningen med filmjölk först innan vi hade målat den med vattenfärg? Testa! Lycka till!